Jag har träffat en skulptör, Jim Wikström från Skellefteå. Berätta, vem är du? Jag är skulptör inom det mer realistiska eller klassiska, om man skulle vilja säga. Om jag skulle skulptera av dig, så skulle faktiskt bli du in i minsta rynka om du så vill. Men då har du ju också alternativet att vilja ta bort vissa rynkor då kanske. Jim Wikström är nu utbildad skulptör. Han har gått den ansedda amerikanska konstskolan i Florens som heter Florence Academy of Arts. Där har han under 4 års tid studerat klassisk skulptur och även écorché. Numera bor och arbetar Jim i Skellefteå. Dels jobbar han som lärare på campus i Skellefteå, som då är alltså filialen för Luleå tekniska universitet. Bland annat så undervisar han blivande animatörer och attributmakare i vad som kallas konstnärlig anatomi och skulptur. Och dels jobbar han med sina egna skulpturer. Men just nu så jobbar han med en staty av Sara Lidman. Sara Lidman, kan du berätta? Det första jag gjorde var att jag bestämde mig för att jag ville göra en skulptur på Sara, för jag tycker att Sara är en av Norrlands största hjältinnor genom tiderna. Och hon förtjänar en byst, helt enkelt. Och det jag skulle vilja säga det var mest utmanande med att bygga Sara Lidman var hennes hår. Tveklöst hennes hår. Mycket av hennes karaktär sitter ju i håret, så att du hade lite problem där. Helt korrekt. Jag kan säga att jag dividerar med hår som står, tunt hår som står rakt upp. Jag skulpterar det. Det var svårare än jag trodde. Eftersom man måste hitta någon mellanväg där. Lera, man kan ju aldrig skulptera hårstrå för hårstrå. Det är helt omöjligt. Utan man får hitta som olika block som man får liksom illusionen av hår som sticker rakt upp. Och av alla som har sett Sara Lidman upp till dagens datum har alltid, alla gillar de ansiktet, men alla har de olika idéer om Sara Lidmans hår, för att de har sett olika bilder på Sara Lidman, träffat Sara Lidman, men hennes hår på alla bilder som jag har ser olika ut. Så jag måste hitta en medelväg där. En del tycker att det ser väldigt bra ut, en del tycker att det ser för långt ut, andra för kort. Andra tycker att det ska spreta ut mer åt sidorna. Andra tycker att man ska göra det mer spetsigt istället för etc. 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 Och jag, det är klart, jag får helt enkelt ta, jag fattar helt enkelt konstnärligt beslut att det var det här som jag tyckte representerar Sara. Sen får alla andra tycka vad de vill, men det är bara bra. Vad gör du nu? Nu ciselerar vi Sara Lidman. Och ciselering, det betyder att vi helt enkelt tar bort överflödiga luftbubblor som blivit och gjutskägg. Och hamrar ner liksom ytan så den blir jämn och fin igen. Vad ska du göra med Sara? Sara ska jag ställa ut på... Ställa ut i Skellefteå, helt enkelt, så att alla Skellefteåbor kan få åtnjuta henne,